Kapitel 20. Peter och döden. För döden var precis vad Peter tänkte på när han insåg sig själv stå knäböjd framför en poliskommissarie, kriminalinspektör då, och framför andra poliser som ett jävla mähe. Varför hade han inte gjort som han hade tänkt att göra? Han hade tänkt att avsluta sitt liv. Han hade kunnat ringa polisen mycket tidigare och skicka hit dem. För då hade ju allt löst sig. Eller hur? Det är det man tror. Hittar man 4 stycken utsvultna barn i ett tomt kök med bara ett köksbord. Inga stolar. Barnen i stort sett saknar ordentliga kläder. Ringer man då polisen eller socialen så händer det ju någonting. Det dröjde inte länge förrän det knackade på dörren. Åsa och P.O. satt inlåsta i varsin polisbil och Ann-Kristin väntade bara på att det skulle komma fler polisbilar från Eksjö och Jönköping. Så hon undrade vem det var som knackade på dörren, för poliser pratar alltid med varandra och talar om vem som har kommit hit och dit. Peter reste sig och backade ifrån scenen. Det var barnens morfar och mormor. Det var Helenas föräldrar. De dundrar in i köket. Hur kunde de veta att barnen var i köket? I alla fall. Ja, sa Helenas mamma, barnens mormor. Vi fick ett samtal om att ni var här. Det här är ett missförstånd. Jag förstår inte vad som har hänt. Vem är det som har gjort så här? Barnen hade nämligen barnvakt. Ja. Så det här är inget konstigt. Den här har ni hittat på. Så vi tar barnen med oss. Nej, sa Ann-Kristin, så lätt är det inte. Vi måste kontakta socialtjänsten. Och medan de står där och munhuggs och tjafsar och barnen springer inte fram till mormor. De blir bara tystare och tystare och Hanna har redan dragit sig mot väggen där Björn står och skyddar Joakim och Elsa. Både Roger och Ann-Kristin registrerar detta, att barnen gör ingen ansats till att komma fram till sin mormor. Konstigt. Ann-Kristin får telefonsamtal. Det är från socialchefen. Nej, det finns ingen anledning att barnen omhändertas. De har haft barnvakt hela tiden och vad som har hänt med barnvakten, det kan inte föräldrarna ansvara för. Då kan inte föräldrarna lägga till skuld för. Det här är någonting som någon har liksom satt upp en scen på. Så här såg det inte ut när föräldrarna åkte. De har haft barnvakt hela tiden. Och förmodligen så är det någon som har kidnappat barnvakten eller någonting. Barnen får alltså tillstånd att åka hem med mormor till mormor och morfar. Det rafsas ihop lite kläder och de 4 barnen försvinner. Ann-Kristin känner hur raseriet bubblar upp inom henne. Roger suckar. Det är så här att bo i en liten skithåla som är styrd av en frikyrka, tänker han. Det kunde han inte säga högt. Men visst var det så. Socialchefen till och med också pingstkyrkan. Herregud. Peter såg när barnen leddes ut till morfars bil och mormor följde med. Och hoppet han hade känt inom sig försvann lika snabbt som den lilla livslust han haft.